Hej, jag heter Fredrik. Jag jobbar på Unikum och det är jätteroligt att ni plockar upp det här med datadriven skolutveckling, för det är precis det jag brinner för och jag har alltid brunnit för just datadrivet ända sedan jag började jobba som lärare. Och jag har fått chansen att jobba på Unikum med ett projekt som handlar om precis datadriven skolutveckling och det är ju något jag brinner för. Likvärdighet i skolan, det är det vi har samlats kring idag, digitaliseringen och det är ju lika tillgång till utbildning, lika kvalitet, men vi har ju också ett stort kompensatoriskt uppdrag i skolan. Och det tror jag att vi kan börja hitta lösningar till genom att arbeta med datadrivet i skolan. Jag tänkte hoppa in lite på en symfoni här, för jag ser lite data som en stor symfoni. I en symfoniorkester så har man olika sektioner som behöver samarbeta med varandra. Vi har olika aktörer som samarbetar med varandra för att skapa rytmer och klanger i skolan. Och när jag tittar på data så ser jag mycket det här också, rytmerna i datan. Och som från en elev så finns det också mycket rytmer, men vi har ju också den här en form av clash mellan de här mjuka värdena som vi har med våra elever och barn i skolan. Och sen så ska vi ha hårda värden där vi ska mäta allt detta. Det är ett väldigt svårt uppdrag att översätta de här två mellan varandra. Jag försöker i mitt jobb att kategorisera saker för att göra saker användbart. Och jag tänker ofta att vi kommer in i skolan med olika förutsättningar. Vi har en ryggsäck med oss när vi går in i skolan. I vår undervisning ska vi bemöta de här olika förutsättningarna som barnen har och detta leder till ett resultat. Det här finns inte bara på elevnivå utan även på lärarnivå kommer vi in med olika förutsättningar in i skolan. Och det kan ju vara vad får vi för tid för planering, kompetensutveckling, vad har vi för behörighet? Och detta relaterar ju till den undervisningen som vi kan bedriva i skolan som kan hjälpa och stötta eleverna. Och tar vi det en nivå till så har vi ju på rektorsnivå också. Här har vi också samma sak egentligen. Jag älskar de här kategorierna just för att det gör datan mer lättbearbetad. Vi kommer in med förutsättningar som skolledare. Vi bedriver ett pedagogiskt ledarskap och skapar förutsättningar för lärarna att faktiskt kunna göra sitt jobb. Och givetvis resultat har ju en rektor också. Bara ett axplock av olika datapunkter som vi kan samla i skolan. Och ni som har jobbat med dataanalys, ni vet ju att det här är bara några små delar av detta. Och det är ju rätt så svårt att veta vad det är egentligen vi ska mäta hela tiden när vi är i skolan. Och jag brukar tänka, man sätter upp en hypotes, man gör det viktiga mätbart och sen så antingen bekräftar vi den eller så förkastar vi den hypotesen. Men frågan är, när vi gör de här urvalen, vad är det egentligen som vi missar? Ska man mäta allting som går i skolan, all data som genereras hela tiden? Hur vet vi vad som faktiskt påverkar av de olika urvalen som vi gör? Och skulle vi samla extrema mängder data i skolan som vi genererar varje sekund, varje lektion, varje dag, varje vecka, så har vi ett ganska stort problem att kunna hantera detta och framför allt hur vi ska hitta de här mönstren och rytmerna i den här datan. Så som skolminister skulle jag bygga ett nationellt data warehouse där vi kunde samla all data, vi kunde strukturera den här datan och faktiskt göra den tillgänglig till de som vill jobba med datadriven skolutveckling, från lärare, rektorer, förvaltningspersonal men också forskare som skulle älska att få tag på de här stora datamängderna. Och ja, när man jobbar med dataanalys, jag har jobbat med det mycket i skolor, då har jag oftast data som ser ut så här. Och det kan ju vara jätteintressant när vi dyker ner den här datan och hittar liksom en sak som är viktig. Men det är svårt för oss att se mönstren i den här datan. Och vi försöker ju ofta att gestalta det på olika sätt. Det här brukar vara det första steget jag brukar ta när jag ska gestalta någon form av data. Men man ser inte så mycket de olika trenderna eller de olika rytmerna som är här när man har flera datapunkter. Så jag brukar försöka och göra om min data lite och hitta nya gestaltningar. Och här har jag då hittat data från en kommun i Sverige, hur de har jobbat med systematiskt kvalitetsarbete. Och här kan jag tycka mig se en symfoni som spelar. Vi har slagverk, vi har bläckblås och så har vi en liten violin som kör melodin längst upp här. Och jag tänker att data is beautiful. Man kan göra massa saker och i och med att man gör det så ser man de här mönstren. Och våra hjärnor är ju extremt duktiga på att se mönster. I alla fall när vi har så här
få datapunkter. Men när allting växer så blir det svårare och svårare, och när det blir fler komplexa relationer, då är det svårt för oss att se de här mönstren och faktiskt identifiera saker och ting. Så därför, det finns ju maskiner som kan göra detta ganska bra åt oss. Vi har Google Translate som har hittat på ett eget språk för att kunna översätta mellan olika. Aiwa som kan skapa symfonier till oss. DALL-E, ja, ni känner ju garanterat till de här som de stora techbolagen redan använder för sina big data-analyser. Och jag tänker att borde vi inte kunna göra detta i skolan också? Vi har förutsättningar, vi har inputvärden i vår analys. Vi har våra processer inom undervisning. Och vi vet ju faktiskt vad som är bra och dåligt. Vi har metrik på att veta när vi har lyckats och när vi inte har lyckats. Så att skapa de här mönstren tror jag skulle kunna hjälpa oss att förstå saker, få tidigare kunskap kring vilket stöd vi ska sätta in. Lättare att hitta rätt resurser för att kunna kompensera. Kunna använda oss av goda exempel från hela landet och lära oss av varandra. Alltså öka likvärdigheten i skolan med hjälp av smarta datadrivna verktyg. Som skolminister skulle jag bygga mitt data warehouse. Jag skulle skapa myndighet för smart dataanalys, där jag tänker mitt nästa jobb är som GD. Jag skulle dra nytta av alla datapunkter vi genererar i skolan och givetvis det här coaching network, lära sig av varandra, dela med sig, och jag tror att vi kan bli skarpare i de insatserna som vi gör. Vill ni prata mer datadriven skolutveckling så kontakta mig. Finns på fredrik.hedström@unikum.net. Tack!